lyckades ta bort andra plankan. Och jag fattar inte vad som hände. Om någon konstig anledning så är jag helt sådär wow, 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 wow. Alltså jag har ingen koll på läget. Det blåser mycket och de här kastvindarna känns jättemycket. Men jag känner mig sjukt stabil ändå. Jag tar kanske det här. Alltså självklart hade jag ju velat vinna. Men nu blev det inte så. Och jag är så himla glad att jag förlorade mot Filip på Valla. Grattis Filip! Ja! Jag gjorde det! Jag har vunnit Robinson 2022! När jag klev på ön för första gången så kände jag mig som en liten pojke faktiskt. Att få vara en del av det här äventyret och alla tävlingar, alla tankar, alla motgångar. Alla känslor jag fått och sen står där. Jag kan inte förstå att det är sant alltså, att det blev jag i slutändan. Har jag vunnit Robinson? Så lilla jag från djupa skogarna i Småland alltså. Vi har fest med vad vi än har. Alltså, vi kör. Det jag kommer ta med mig från äventyret är alla möten med människor. Laget före jaget. Jag vill skaffa vänner och det har jag gjort. Alla vet att vi delar våra hemligheter. De har inspirerat mig för livet efter detta. Det är nog det största som har hänt mig ändå alltså. Det spelar ingen roll om du kommer hem med priset eller inte. För mig är du en sann Mr. Robinson. Här har vi Filip, vinnare av Robinson 2022! Tack för det!